Så då kom min kontaktperson in med gitarr på avdelningen och frågade så här om jag ville spela. Och först bara, nej jag kan inte liksom. Men sen har man inget annat att göra. Så bara, ja, ta upp gitarren och spela. Och så bara, wow. Då var det, det var mitt första så här wow moment med musik. Yes, hallå allihopa och välkomna till Loungepodden. Superkul att du lyssnar. Hörrni, det är inte vilken gäst som helst som vi har i loungen idag. Det är självaste Jasmine Cara. Jag försökte hitta ett ord som beskrev henne och jag kunde bara hitta ett engelskt ord för det. För delightful, det är allt hon är. Alltså så positiv energi, så inspirerande och sån härlig person. Och inte nog med det så har hon en riktigt, riktigt grym röst och jävligt härlig musik. Och för er som inte känner till hennes bakgrund så är hon born and raised i Örebro. Hon hade det minst sagt tufft under tonåren då hon var i ett destruktivt förhållande med en kille. Och det gick så långt att hon blev tvångsinlagd på en psykiatrisk avdelning. Men det finns en mening med allting och när hon väl var där så fick hon en gitarr i handen av en kontaktperson. Och sakta men säkert så började hon hitta kärleken till musiken. Men det ena ledde till det andra och nu så har hon släppt massa skivor, låtar. Hon har varit med i Melodifestivalen, Let's Dance. Hon sjunger på 4 olika språk idag. Svenska, engelska, persiska och spanska. Som ni hör så har hon flera talanger och hon har en sjukt grym röst. Inspirerande som fasen och sprider så mycket positiv energi som sagt. Och hörni, det här samtalet presenteras i samarbete med jobb- och rekryteringssajten Monster. Och är det så att ni inte har varit inne där än så blir jag för det första förvånad. Och sen så skulle jag vilja uppmana alla att gå in där och lägga in sitt CV i deras databas monster.se. Och är det så att du inte just nu, här och nu, ute efter ett nytt jobb för du älskar din chef, du älskar dina arbetsuppgifter, du kanske har en fruktansvärt hög lön också som du inte vill lämna. Även om inte det borde vara den enda moroten för att hitta någonting som du verkligen, verkligen älskar och brinner för. Så tycker jag i alla fall att du ska gå in där och lägga in ditt CV. Och är det så att du också kanske till och med är ute efter inspiration och kunskaper och sådär, så har de en grym blogg där du kan gå in och läsa om olika tips och tricks och sådär. Som sagt, sajten är monster.se. Gå in där och stort tack till Monster ännu en gång. Nu kickar vi igång samtalet med grymma, grymma Jasmine Cara. Salam och khosh amedid Jasmine Cara. Cara, hur uttalar du det på persiska? Merci janam. Khosh bekunna. Ja, det är bra. Hur är det? Det är bra. Jag tänkte att vi skulle köra hela podden på persiska. Så bra kan jag inte. Nej, men du har ju respekt för lyssnarna, eller hur? Så du vill ju köra på svenska. Precis. Exakt, det är därför. Välkommen. Tack så mycket. Det var lite svårt att hitta hit, va? Ja, oh, lite svårt. Alltså jag är inte det bästa lokalsinnet. Är det men inte? Ja. Okej, okay, men tur att du kan sjunga i alla fall, ja. För det är det du ska vara bäst på. Ja, men jag fick ju hjälp att hitta hit av dig. Så. Yes, tack. Jag fick gå och hämta Jasmine Cara. Det är inte många som har fått göra. Det är en ära. Och ute i regnet också. Det regnade galet. Och jag ser att du har nästan matchat kläderna med vädret. Regnkläder. Ja, regnkläder. Galonisar. Nej, det är riktigt snyggt. Superkul att ha dig här. Jag verkligen tycker det är superkul. Du är ju här i Sverige bara några dagar. Och det är skitkul att du vill vara här. Och du flänger väldigt mycket mellan Sverige och USA, va? Ja, precis. Ja. Lite överallt sådär. Men, nej, men jag vill jättegärna komma hit. Jag tycker du är grym. Ser upp till dig jättemycket och... Superkul att få vara med, en ära för mig. Tack, tack, nu är du för snäll. Nu överdriver du. Men du bor i Los Angeles och New York, eller? New York, ja. New York, ja. Men jag är mycket fram och tillbaka så, så det kanske är därför, ja. Ja, det ser ut som det, när man följer dig på Instagram. Jag bodde förut i Los Angeles i 3 år. Och sen flyttade jag tillbaka till New York då. Okej. Okay. Så det kanske är därför. Ja, det kanske är därför. Ja, exakt. Och när jag läste på lite grann om det tidigare så var det att du flängde lite mer tidigare. Ja. Men nu är det New York. Vart är New York bor? Jag bor i Queens. Okej. Okay. Ja. Hur är livet där? Fasen, vad fett att bo i New York alltså. Ja, alltså det är ju, jag trivs jättebra. Det känns verkligen hemma också. Alltså Sverige kommer också alltid vara hemma såklart. Men man har också märkt att i början när jag kom dit, 2007 var första gången jag kom dit. Men då var det mycket mer musikstad liksom. Så det har ju lite dött ut nu och flyttat till Los Angeles. Och det var också därför som jag flyttade till LA i 3 år
Men sen så åkte jag tillbaka för att ja, sakna kompisarna och så. Okej. Okay. All right. Det går lite upp och ner vart musik liksom centrumet är i USA. Ja, ja precis. Alltså, för då var det då när jag kom till New York, då var det liksom där mestadels som det var musikmäckat eller om man ska säga. Och sen så när jag skulle flytta till USA, då sa nej, men det är, alla hade flyttat liksom till LA, och även de jag hade i New York hade flyttat till LA, så det var därför jag också så här, ja men då testade jag LA ett tag och så. Du flyttade till USA när du var 18, eller hur? Ja, precis. Ja. Ensam? Ja. Du fick bara feeling? Ja, exakt. Jag hade ingenting att förlora i Örebro. Liksom. Det, eller, ja, mamma, det var, pappa? Jo, det är klart. Mamma bara, ja, men självklart. Nej, men jag tror också så här, hade de inte haft varann, då kanske det hade varit svårare för mig att bo på andra sidan jorden. Liksom. Men eftersom att jag vet att de har det så bra, peppar, så känns det ju liksom som att jag kan vara lugn i att vara på andra sidan jorden och så. Och sen även syrran har sin familj och de har liksom varandra nära och så. Ja. Bor de alla kvar i Örebro eller? Ja, precis. Ja. Men alltså vad var din hade du någonting förberett där borta eller åkte du bara och sen så får du se vad som händer? Ja, nej alltså jag visste ingenting egentligen om New York. Alltså det enda jag hade gjort är att jag hade googlat alla de här skivbolagsadresserna. Så jag åkte dit för att så här, knacka dörr på skivbolag och ta mig fram liksom. Jag ville bli signad då, för då på den tiden var det ju så här, det var det enda som kunde ge en bra karriär typ. Ja. Det är inte som idag liksom. Det var pre-YouTube nästan eller? Ja, exakt. Det var, ja. Vilket år var det här ungefär? 2007. 7. Ja, så det var jättelänge sedan nu. 12 år sedan typ. Ja, precis. Och det fanns ju inte Skype och inget sånt heller. Utan jag kommer ihåg, man fick gå så här till payphones och ringa till familjen. Och sen fanns det något ställe som man gick till. Och så gav man så här $20 och sen efter typ så här 5 minuter så bara bröts det liksom. Wow. Ja, och då var man ledsen för man var mamma. Så här. Och på den tiden fanns det de här korten också som man skrapade, ja, du vet, och hade en sån här kod. Ja. Ja. Iranier vet det inte minst. Din pappa hade säkert dem också. Ja. Och ringde till Iran, eller hur? Ja, jämt. Hallå! Ja. Och prata lite för högt kanske också. Ja. För sitt eget bästa. Ja. Exakt. Men ja, det är iranier skämt, ni fattar. Den som fattar. Men du är halv iranier, det kan vi ju konstatera. Ja. Pappa är iranier och mamma svenska. Ja, precis. Ja. Men alltså, hade du liksom boende klart där ute i New York? Jag hade hittat ett ställe via Craigslist. Ja, och det typ låg Blocket i USA, eller? Ja, precis. Det är som Blocket i USA, ja. Ja, och det låg liksom utanför, alltså ett ställe som heter Corona i Queens. Som var liksom, jag tänkte ju först med Queens, då tänkte jag att det här måste ju vara värsta fina stället, Kings and Queens liksom. Du hade inte koll på historien där. Ja, precis. Och så kom jag till ett ghetto liksom. Och bodde där. Och jag kommer ihåg att hur stort var det liksom? Alltså det var ju ett pyttelitet rum liksom. Det var en säng som fick plats typ. Ja, men jag bor typ så nu också. Men det är som man gör i New York typ. Ja, det är väl lite så här, ja, mycket så. Och sen kommer jag ihåg att taxichauffören bara, är du säker på att det här är rätt adress? Och jag bara, ja, det tror jag. Sen var det ingen som svarade så här när jag ringde på dörren. Så jag stod där utanför och väntade med väskorna. Och vet, ja, det var kaos. Och sen, liksom redan på vägen dit så var det så här, man blir stoppad, du vet. För man har persiskt efternamn. Ah, okej. Okay. Och förhör i 2 timmar och du vet, och de bara, vad ska du göra här? Och jag bara, jag vill bara sjunga. What's this? Jag fattade inte att man får inte göra det liksom, eller så här, åka dit och söka jobb och sånt. Och sen när jag precis skulle få gå ifrån. För de är rädda för att du ska stanna där då, eller? Ja, precis. Mm. Ja. Eller liksom, ja, söka jobb utan tillstånd och sånt. Ah, okay. Mm. Och sen när jag precis fick gå därifrån, så de bara, okej, okay, ingen fara, nu får du gå så här. Och då ramlade det ut alla de här papperna och skivorna som jag hade till skivbolagen. När det står, hej, jag vill jobba mer. Och du vet, och de blev ju helt så här. Nej. Men du fick komma in ändå? Ja, jag fick det till slut. Men de hotade liksom och bara, if you ever try to make business, we'll send you right back home. You can never come back. Liksom. Okej. Okay. Så det var den. Men sen gick du och knackade på massa bara fysiskt. Liksom. Ja, precis. Ja. Fick man stryka under dem som hade så här. Ja. Det här var 2007 som sagt. Och du slog, får man säga att du slog igenom på riktigt 2010? Ja.
plus senaste skivan också, eller senaste låten, jag sa det innan, Callback, så jävla bra, gå in och lyssna på den om ni inte har hört den. Tack, vad gulligt. Riktigt bra, förlåt, jag pollen, jag har blivit svensk på riktigt. Ja, första året. Sen så när du knackade på alla ställena, jag misstänker att det var svårt, vad sa de då, liksom, när du började? De flesta släppte inte in än. För att det var direkt så, har du bokat möte? Så, nej, men jag vill boka möte. Ja, men då får din manager höra av sig. För det är din manager som måste ha kontakten klar redan. Så, jag bara, fast jag har ingen manager. Nej, okej. Okay. Nej, då gick det inte liksom. Så Universal var utanför flera gånger. Men jag tror det var andra gången. Så då sa jag, men alltså, nej, då ställer jag mig här och sjunger tills ni släpper in mig. För vet, jag känner så här, jag har inget att förlora. Mm. Det är ingen som känner den där ändå. Eller? Varför inte liksom? Du har ju redan inget kontrakt. Liksom. Precis. och då var det så här, nej, du får inte, för att då skulle de ringa polisen liksom, om ifall jag fortsätter. Så jag bara, okej, okay. Får jag testa en ny taktik liksom? Och då började jag försöka komma in på klubbar och uppträda då. Med band och så här, men det är ju 21 års gräns så att, ja. Just det, och du var ju 18-19 då. Ja, liksom. Precis, så då kom jag inte in på det. Jag testade med falsk lägg och det gick inte heller, för de såg ju igenom. Då stod det Jasmin Albatall på dem. men sen fick jag i alla fall komma in på en klubb. För jag bad och sa så här, kan jag inte bara få sjunga en låt så här, sen går jag. Och han bara, okej, en låt får du sjunga och sen måste du gå liksom. Men efter den låten så sa han, kom tillbaka nästa vecka, och sen började det så. Snyggt! Så, vad var det för låt? Ja. Dr. Feelgood med Aretha Franklin. Okej, okay. Ja, det var ingen dålig låt. Okay, och sen så fick du komma tillbaka gång på gång då, och sen fortsatte du liksom. Hur kom du på de här idéerna? Var det liksom, snackade du med andra musikanter som hade Nej, jag vet inte. Jag bara kände så här, nej. Måste ifrån Örebro liksom. Okay. Eller för just då så hade man hade väl inte hittat sig själv riktigt än. Jag tror att jag hade hittat att så här, jag vill göra musik, det är det enda jag vill liksom. Ville ge hela livet till musiken så här, och då var det så här, vad ska jag göra med det här i Örebro liksom? O'Larry's. Ja. Men, det var den man körde typ då. Så här, karaokevärld liksom. Ja, just, men du jobbade på karaokebar också va? Det var ju till och med innan du var 18. Ja, hur visste du det? Jag har bra koll. Ja, men gud vad bra. Ja. Alltså, nu, jag har några vänner i Örebro, men det är inte de som har berättat det här, men jag har gjort research lite grann. Ja, okej. Då kanske jag är samma kompisar eller något. Ja, kanske. Ja. Ja, vi kan prata om vi det efteråt. Vi kan prata om det efteråt. Så behöver vi inte folk höra på det här. Eller? Nej. Men vad hette karaokebaren? Den hette MN-baren, fast den stängde igen senare. Ja, för att de hade underage workers. Ja, exakt. Ja, men jag var 16 när jag jobbade där. Så, ja. Ja. Sjöng du också där? Ja, precis. Så, ja. Sjöng och... Sen vet jag att det var en jäkligt spännande historia hur du blev signad av, var det Cosmos Music då? Ja, precis. Som var senare i tiden, eller hur? Ja. Alltså, jag har försökt förstå det här, så det är därför du är här. Men förklara, berätta om den historien. Ja, alltså, nej, men jag hade försökt att bli signad av dem tidigare. I Sverige då? Ja, precis. Jag åkte tillbaks, fram och tillbaks mycket till New York och Sverige. Och när det inte hände där, ibland så testade jag ju här då. Och du började i USA? Ja, jag började i USA. Ah, okej. Okay. Ja, precis. Och så när jag kom tillbaks hit första gången så försökte jag med dem, och då var det så här, nej, inte riktigt liksom. Det är inte där än typ. Men sen så uppträdde jag ju då i New York ganska mycket samtidigt liksom, och fick en spelning med det här bandet som jag uppträdde med första gången. Och så kom Jay-Z och Beyoncé in på spelningen bara. Ja, så fick vi ta en bild. Sjukt. Ja, det var bara så här, alltså. Det var bara tur. Alltså, ja, det var vad ingenting. Var det för klubb? Lolas hette det. Så det var bara ren tur. Det var ingenting så här att de visste att vi var där. Nej. Såklart. Men vadå, de kom dit för, alltså du var ju på en vanlig klubb. Ja, som gäster liksom. Ja, som gäster. Mm. Och de kom dit också. Kom de dit helt ensamma eller hade de ett helt entourage? Ja, de hade någon livvakt liksom med sig, eller två livvakter. Så det har de typ alltid då? Som ja, jag tror det. Ja. Och sen var det bara de två, eller? Ja. Okej, okay. Och bara satt på ett drinkbord typ. Ja, exakt. Ja. Det är för långt bort för en från Uppsala att förstå det här. Men för mig också var det ju verkligen så här, bara, vad händer liksom? Och då var det ju så här, det största som kunde hända än liksom. Mm.
Men du jagar henne på toan då? Ja, precis. Jag jagar henne på toan och så frågar jag om vi får ta bild och så tog vi bild ihop och då så hajade Cosmos till när de såg den här bilden och bara men när du kommer hem så ska vi göra en platta. Så att det ja. Men det är det här jag inte förstår. Ja. Vadå, de såg bilden på din Instagram eller vadå? Facebook hade jag på då. Facebook. Ja. Ja, Instagram fanns knappt då. Eller? Jag tror inte. Nej. Jag hade inte det i alla fall. Nej. Men sen vadå, de såg den bilden och då sa de så här, du har tagit kort med Beyoncé och Jay-Z. Vi vill signa dig. Nej, alltså, de sa inte det, men man fattade nästan att det borde ha att göra med det. Okej. Okay. Typ. Weird. Ja, men då signade ni och det var den skivan som kom ut 2010, eller? Exakt, ja. Sen så var det en hel del av de låtarna som gick jäkligt bra i England specifikt, va? Ja, precis. Ja. Och Japan kanske ännu bättre. Ja, alltså. Din musikstil är ju väldigt så här, speciell och härlig. Det är ju lite retro. Jo, alltså från och till kanske. Jag vet inte riktigt. Det som var tidigare var ju väldigt retro. Första plattan och så. Sen har det väl gått lite mot pop och sen alltså jag gör lite allt möjligt liksom så. Mm. Vad tycker du är roligast själv? Soul pop. Lite som callback och smile typ. Lite attitydigare liksom. Mm. För det är skönt att man kan få vara där på scen. För i vanliga fall skulle man ju aldrig skrika till någon liksom. Eller jag tror inte det. Du känns för snäll för att skrika till Nej. Nej, absolut inte. Men ja. Men jag bråkar aldrig med folk i alla fall. När skrek du på någon senast? Uff, du, det kommer jag inte ihåg. Jag tror det var i högstadiet typ. Okej, okay. Var du på persiska då? Nej. Ja, så här, i researchen jag gjorde och liksom så, när jag har ju lyssnat och läst ganska mycket om dig då. Alltså, ett ord som så här, synonymt med dig skulle jag säga bara delightful. Alltså, det finns inget ord på svenska som skulle kunna symbolisera dig. Det är delightful, jag kommer inte på det på svenska. Det är det du är, du verkar väldigt glad, väldigt snäll. Samma. Väldigt, ja, men sluta nu. Nu får inte du säga någonting positivt om mig längre. Du har liksom tagit upp hela med allt man får säga positivt om mig i en livstid nu. Så när du signade första skivan, kom du, för det var ju en svensk skivbolag då. Kom du tillbaka till Sverige mer då eller? Ja, precis. Och spelade in allt här? Ja, det gjorde, alltså skivan tog ju bara 2 dagar att spela in. What? Men den släpptes ju inte förrän mer än 1 år efter. Okay. Så den var ju klar i 1 år innan den släpptes liksom. Så låtarna var ju inspelade typ live. Och ja. Coolt. Det var liksom nästan ingen låt som vi behövde pilla på, utan allt var så här entagningar typ. Så sen tog det ett år innan den släpptes då, eller? Ja, precis. Ja. Så under den tiden så åkte jag också tillbaka till New York och sen var jag också hemma och skrev boken då. Alltså första. Kan vi prata om den lite senare, eller? Absolut. Ja. Titeln är ju väldigt spännande. Ja. Hälsa henne att hon ska dö. Ja. Sa du första boken förresten? Ja, precis. Har du skrivit flera? Ja, fast ingen som har kommit ut, utan det blir nästa år. Är det sant? Spännande. Men du har ju gjort väldigt mycket i Sverige. Så då har du har väl aldrig bott i Sverige egentligen, på riktigt? Jo, från och till alltså. Så jag bodde ju, för jag hade ju inte green card då. Utan det tog ju flera. Säg inget fel nu om amerikanska ambassaden lyssnar på det här nu, så att exakt. Du fastnar. Ja, men nu har jag green card, så nu är det lugnt. Okej, bra. men så jag var tvungen att åka fram och tillbaka så mycket i början liksom. Och vänta in, och du vet, man fick bara vara 3 månader och så. Så det tog väldigt lång tid innan första visumet, sen green cardet. Så under tiden så var jag mycket här. Right. Och London. Nu sjunger du på svenska, engelska, persiska och spanska. Ja. Är det något jag missat? Japanska, koreanska, nej. Swahili? Det var det. Det var det. That's about it. Men och du kan ju lite persiska, eller hur? För din ja, pappa, lite bara. Ja. För du har ju gått på hemspråk också, hörde jag. Ja, precis. Ja. Det gillar du inte, eller? Jo, det var faktiskt. Alltså, jag gillar inte skola överhuvudtaget, men jag tycker det är bra att det finns, men jag är ingen skolperson liksom. Nej. Som du kanske förstår. Jasmin tycker det är bra att skolan finns. Nej, men jag är likadan. Ja. Men det kanske känns som att du börjar bli bättre i skolan. Jag vet inte, jag går inte i skolan. Men för när vi gick i skolan, då var det ju mycket en typ av inlärning liksom. Mm.
Ja, jag vet, jag ska faktiskt ta hit en lärare som pratar om de här grejerna väldigt mycket. Vi ska prata om just det här. Jag tror inte att, alltså jag vet inte. Ni som lyssnar, som går i skolan kan väl höra av er, men jag tror faktiskt inte det har rört på sig jättemycket. Aha. Jag känner några lärare som jag pratar med och så. Jag vet inte vad du tyckte var, vad var det som var, alltså inlärningssättet eller? Vad är ja, det som precis. Var? Ja. Mm, ja, jag håller med. Det här teoretiska hela tiden liksom. Och sitta i, jag vet inte hur många timmar, alltså som barn, det är onaturligt att sitta så där jäkla länge också. Men just det, persiskan. Nej, men det som jag tycker var intressant med det är att svenska och engelska behärskar du ju såklart jättebra, och persiska kan du lite, men jag hörde någonstans att du inte kan prata det jättemycket, men ändå sjunger du det. Och det är lättare, eller? Alltså jag kan inte ha en konversation på persiska. Nej. Du hade det med mig ju. Nej, jag kan säga de här vanliga fraserna liksom. Vanliga fraser, chai, te. Ja, chakipatam. Labelnäder. Det är ju liksom, vad är det? Jag är smutsen under dina skor. Ja, jättefint. Och det är något positivt. Exakt. Jag är din bekänt liksom. Exakt. Ja, vi iranier är speciellt folk. Men, men sen så spanska gick du också på i skolan, eller? Nej, det fanns inte på den då. Okej. Okay. Ja, men du är 88? Ja, precis. Jag tror att det kom precis när... Jag tror det kom precis när jag slutade högstadiet. Eller typ sista året eller något. Men då fanns det inte i Örebro. För det, jag är 87 år. Vi hade det. Uppsala. Uppsala, ja. Vi kunde välja mellan spanska, tyska och franska, tror jag. Nej, är det sant? Ja, sen om man sög på språk så fick man göra extra engelska och svenska. Så jag började med franska. Amen. Jag började med franska för jag älskade fotboll och franska landslaget av någon anledning. Sen så var vi för dåliga, jag och min polare, så vi fick gå till engelska och svenska. Mm. Och du hade också hemspråk, eller? Också hemspråk, ja. Det är det enda jag fick MVG i. Men alltså, jag är inte superbra på persiska. Men, wow, duktigt ändå. Det är svårt. Det. Men jag tror läraren var väldigt snäll mot alla oss iranier. Det var you scratch mine, I scratch yours, typ så. Men nu så, du har till exempel callback i alla de här språken förutom svenska. Ja, precis. Har du tänkt på svenska också? Du vet, jag tänkte faktiskt på det, men det var lite svårt att översätta den bra. Liksom, för att, hur säger man, du ringer inte tillbaka? Liksom. Ja. Alltså, det lät lite cheesy på svenska. Det bara, ja, jag fattar. Hur ser liksom, alltså, hur ser ett team ut kring det? Alltså, du åker dit, du hade ingen manager då. Har du en manager nu? Ja, alltså... Egentligen, alltså jag jobbar ju liksom mest på enstaka grejer och så. Men nu jobbar jag väldigt mycket med Christian Bernal som gjorde i Carlback-videon och så. Och det känns superkul, och liksom, och hela hans familj är ju som min familj. Så det var så kul, för när vi gjorde videon till exempel så var ju barnen med och frugan liksom, och de höll blixtarna och du vet så här, det hjälpte till. Så jag tycker om så liksom, att jobba som familje. Så, men jag har inte något kontrakt eller så med någon, eller nej. För du har ditt eget bolag, eller hur? Ja, precis. Ja. Charismatic Music. Ja, precis. Älskar namnet. Ja. för nu typ callback, hur skapas den? Alltså vart börjar du? Ja, alltså den gick ju jättesnabbt att skapa. Utan det var, jag hade lyssnat på, vad var det för låt jag hade lyssnat på? Den här Run Around Sue, har du hört den? Nej. Keep away from Run Around Sue, yeah. Du vet, du. Jag vet inte om du har hört den. Run Around Sue. Ja, Run Around Sue. Men den är skön. Men den blev jag inspirerad av. Och jag bara, shit vad roligt det skulle vara att göra en sån här. Är den här? Ja. Okej. Okay, ja, det är liksom show-up-låt. Ja. Så jag bara, det skulle vara kul att göra en sån låt. För det är ju en sån här kultur, liksom do-up. Så jag sa bara egentligen till Oliver som producerar låten, jag bara, sätt på micken liksom, nu kör vi. Så gjorde jag liksom först a cappella, chew up du är, och några stämmor och så, och sen byggde han liksom med ackorden på, och sen ja, så sjunger jag in. Så den bara kom spontant i så fall. Hur lång tid tog den att göra? Ja, typ en kvart kanske. Nej. Alltså grunden, ja. Coolt. Men jag vet att du jobbar väldigt väldigt mycket. Din hobby passion, egentligen, eller? Ja. Du tycker det är roligare än att vara ledig, hörde jag säga någonstans. Ja. Hur ser livet ut för en artist som jobbar med musik hela dagarna egentligen? Alltså, det är ju allt möjligt, verkligen. Man... Det är sånt här? Ja, det är allt från sånt här till skriva låtar till att
social media, alltså tar jättemycket av ens tid. Det är någonting jag önskar inte gjorde. Men man har inget val heller. Ja, liksom. Det. För det är så här, man kan inte stoppa det som händer. Det är heller, din marknadsföringskanal. Liksom. Viktigaste, eller? Ja, alltså, av dem, eller? Men det jag tycker är synd med det, nu vill jag inte låta negativ eller något sånt, men det som är tråkigt med det är att det tar ju så mycket tid från att skapa bra musik. Liksom. Så många, jag tror att många, det har blivit liksom, musik kommer nog aldrig bli lika bra som den var förr. För att det är så här, nu är allting måste gå snabbt nu liksom. Och det tar också bort mycket, ja, men live-instrument till exempel, som ger mycket hjärta och värme till låten. Och sen också det här att man, ja, men du vet, när man väntar på saker och ting, då betyder de också väldigt mycket mer. Mm. Ibland när man kämpar för det, då liksom, och det är, tycker jag, en väldigt viktig del av bra musik liksom. Så det är det, man hade kanske önskat att man hade mer tid till att göra ännu bättre liksom. Så ibland, till exempel när jag gjorde plattan nu, som den är osläppt nu, men den som Carlback är på, då var jag tvungen att, då så här, jag stängde av social media och telefon i 2 veckor och bara gick in i studion och bara, jag måste liksom, för annars blir det inte genuint, och det är jätteviktigt för mig att det ska vara så här raw liksom. Så ditt mindset måste hela tiden vara närvarande för att göra musiken. Det kanske är en dum fråga. Jag har ju liksom inte jobbat med musik alls. Men att du behöver liksom ha feelingen hela tiden. Jag gillar ju det, för jag känner så här, för det är, för mig är inte musik bara så här en kul grej, utan det är så här, för mig är det, du vet, allt liksom. Nej, men jag vet inte. Jag känner ju så här att det är mitt kall liksom. Mm. Och då måste jag ge det rätt. Då måste det vara ärligt och på riktigt liksom. Så det går inte att, för jag har gjort ett misstaget en gång att göra någonting som jag bara, ja, men det kanske blir bra, men jag tror inte på det liksom. Och aldrig mer liksom. Jag gillar musik, sen jag är så dålig på att lyssna på texter, så jag försökte liksom nu att tänka på, när jag lyssnade lite på dina låtar och sådär, om jag hörde någonting från din ungdom och de här svåra tiderna som du hade tidigare. Har du skrivit någonting om den tiden? Jo, mycket. Alltså, ja. Men jag vet inte om jag har gett ut allting kring det, men däremot det har gett mig jättemycket, till exempel i blues-skivan. För det var många som sa då så här, men gud, för då var jag ju 18 när vi spelade in det, eller vad, 18-19. Och då var det många som sa att, men gud, det låter som att du vet så här, du låter som en 35-åring liksom, eller 40, som har varit med om mycket liksom. Och det hade jag ju också då, fastän jag var så ung, så hade man ändå, man kunde relatera till det på det sättet, för när man vet riktigt, vad ska man säga, smärta, så är det lättare också att kunna visa det i musiken, såklart. Jag hörde någonstans att du sa att du var tacksam för allting som hade hänt, för det är det du kan översätta det till i musiken liksom, till precis, någonting och ge bort. Och Dogge var här också, Dogge Lito, han har ju också haft så här en tuff tid liksom, och han sa också att han var glad för det. Jag vet inte om han valde rätt ordval, men måste man liksom ha gått igenom så här tunga grejer för att kunna bli en duktig artist? Alltså, på något sätt liksom. Duktig, det beror på vad man menar. Alltså, man kan vara, till exempel, vad ska man säga, Beyoncé är fenomenal tekniskt sett. Mm. Men lyssnar man på till exempel Jennifer Hudson, och hon, Jennifer Hudson har, jag bara tar min personliga smak då, men Jennifer Hudson har ju inte samma teknik alls som Beyoncé, men när hon sjunger, då bara går det rakt in i hjärtat, för man vet att så här, hon har något annat hårt att säga liksom, och det är rått liksom. Och jag gillar lite mer, alltså hellre nästan att jag lyssnar på någon som sjunger lite off pitch liksom, och har en riktig så här känsla, än någon som är helt perfekt tekniskt men att det är liksom dött typ. Sen behöver man ju inte ha varit med om saker för att det ska, vissa kan ju sätta sig in i det ändå liksom. Så ja. Nu förstår jag att alla dagar ser olika ut. Nu är du här till exempel, och sen om 3 dagar är du i New York eller England, eller? Nej. Men har du några processer eller några rutiner som du gör i stort sett varje dag? Liksom, från morgon till kväll? Ingenting alls? Ingenting. Det är verkligen helt olika varje dag. Det enda du vet när du vaknar är att det kommer vara musik det handlar om den här dagen också. Eller mycket, alltså mycket, nej, men musik är inte alltid faktiskt på schemat. Nej, utan det är mycket business-grejer. Alltså, särskilt eftersom att jag sköter allt sånt själv typ i princip. Så är det mycket, du vet, svara mejl och kontakta radio, kontakta de här. Och särskilt innan release liksom.
Och allt PR-arbete är du själv också, eller? Ja, precis. Typ med Radio men... Javan, har ni, hade ja, ni nej, någon release? Ja, det har jag faktiskt, nej vet du, det har jag faktiskt fått hjälp av världens grymmaste människa, Mahan Moin, som också är en sångerska. Mm. Och hon är från Sverige. Jag kontaktade henne och bara så här, hallå, kan inte du göra det här för mig? och sen började vi jobba ihop och hon, det känns superkul. Och sen har Christian också hjälpt till väldigt mycket med playlists och sånt. Det är en sjukt stort maskineri. Alltså jag jobbar ju liksom lite grann med PR kring det här, men din är ju, ditt är ju, det är på riktigt, alltså det är på riktigt. Det ja, måste vara också. Hur mycket som helst. Nej, det här är på låtsas. Men alltså det måste ju vara hur mycket som helst att hålla reda på liksom. Koordinera allt ifrån Sverige, USA och liksom alla kanaler och allting. Men coolt det där med Radio Javan, för de som inte vet vad det är då, det är ja. En av Irans största liksom ja. Radiokanaler. Är det den största? Ja, det är det, va? Det är den, ja. Men baserad i Los Angeles, va? Eller? USA i alla fall. För det, jag, alltså det jag är imponerad av, det jag inte kan liksom wrap my head around, det är så här, hur du får för dig åka dit och sen så alla idéer du får och så. Jag antar att det är liksom en process. Det är bara så här, du testar olika saker och ser vad som funkar och sådär. Men liksom, vad är det som får musiken att spridas? Liksom? Har du hittat en formel för det nu? Eller liksom är det... Sen antar att man alltid kan sprida det mer än vad det finns sprid. Alltså, det jag försöker säga är, bara för att det är världens bästa låt så behöver det inte vara så att den flyger direkt. Liksom. Verkligen. Nej, alltså jag känner inte att jag har börjat än. Liksom. För att, nej men det är just det. Alltså, produkter har jag absolut inga problem med att göra och liksom komma på idéer och sånt där. Men det är just hur jag får ut dem. Det tycker jag är svinsvårt och jag jobbar på det hela tiden. Och varje dag så ändras branschen också. Så det är ju det som gör att det finns liksom ingen formel längre för... Mm. Shit, sen du började så har du ju helt totalt varit upp och ner. Alltså musikbranschen. Ja, liksom. Verkligen. Ja. Alltså för du vet, när man började då var det ju skivor liksom. Och det är ju helt... Det är en helt annan grej. Det är därför jag tycker nästan det är komiskt bara när man går på möten med folk som bara, jag jobbar med det här 20 år. Bara, ja, betyder ingenting. ingenting alls liksom, tyvärr. Vad gör du idag och hur ser morgondagen ut? Liksom? Det är bara det som spelar roll egentligen. Ja. Jag har ett par vänner som jobbar alltså, på business-sidan inom musik. Ja. Och de säger det också att så här, folk slänger sig just med det här auktoritetsgrejen. Jag har gjort det här och så här har det alltid varit. Så bara, fast ja. Det har ingen betydelse. Exakt, det har ingen betydelse alls. Tvärtom så är det någonting som håller dig tillbaka. Din faktiskt. Erfarenhet troligtvis. Liksom. Ja. Så ja, coolt. Men det där är sjukt spännande att liksom, se hur man försöker få ut det liksom. Men de här samarbetena måste betyda ganska mycket då med Radio Javan och så här. Jättemycket. De här, att du sjunger på olika språk också. Jag har ju sett vissa av de här liksom, superartisterna, typ så här, Shakira har väl gjort några låtar som har gjort olika språk. Jag antar att det finns fler som gjort det också. Jag är inte så insatt i musikbranschen som du märker. Men det är det för att sprida sig till olika marknader också, eller? Ja, antagligen också. Men mest var det ju för att man tycker det är kul. För det var det, alltså efter, ska jag vara helt ärlig, så var det efter Melodifestivalen. Då gjorde jag om totalt. Liksom, eller jag bestämde mig för att göra bara saker jag vill göra. Sen skit jag fullständigt i om det är någonting som är, kommer sälja eller hit och dit. För att, alltså det går inte att tänka så. Liksom. Varför förändrades det just efter Melodifestivalen? Nej, för alltså när jag stod... Du var med 2017, va? Ja, precis. Alltså det var ju någonting man helst ville glömma typ, men det var... Varför då? Det var skitbra. Jo, men jag tycker inte låten är dålig liksom till någon annan, men det var inte jag så här. Och jag trodde inte på den heller. Så hur ska människor kunna tro på något som man inte själv? Hur går det till? För du var tillfrågad flera gånger, va, innan? Ja, precis. Ja. Och sen så tackade jag till slut, får man säga. Exakt. Ja. Vilket är så här, sjukt coolt att man blir tillfrågad flera gånger och sen så säger man ja till slut. Men hur går det till från början till slut då? Har de en låt planerad för dig då? Nej, vi gick in och skrev, jag och Anders Vretov, som är världens gulligaste människa också. Och sen så gjorde vi låten och sen var det väldigt avskalat liksom. Så skulle vi prodda den efterhand då. Och det var verkligen i sista skedet liksom att så här, men nu håller det på att bli, deadline håller på att bli slut liksom. Så då var det typ så här, men vi kör typ. Alltså du vet, det blev framstressat och den var inte proddad och klar och allt. Så det blev bara som det blev liksom. För vissa får ju en låt som är färdig redan till dem. Ja, precis. De kan ringa ja. Så här, vi har en låt till dig kära artist, så här, den här passar dig typ.
Ja, jag fick ju några sådana också, men jag tackade ju nej då till dem. Men, och sen så sätter man igång, och sen så hur länge innan börjar man liksom på numret och träna och så? Lång tid innan. Ja. Halvår typ, eller? Ja, typ ett halvår, ja. Shit. Och sen så gör man allt det för i stort sett potentiellt minuter, två stycken potentiellt liksom, men en show liksom, med en låt. Lägger undan nästan hela livet för det under den tiden. Ja, det blir ju typ så. Ja. Fan, alltså hur mycket kan man träna på en låt? Exakt. Varför ändrades liksom ditt mindset direkt efter det? Nej men det var ju, för det första var det inte ett bra uppträdande alls som jag gjorde. Det var typ det sämsta jag gjort hela mitt liv. Men ja, det var det faktiskt. Men nej men just för att jag bara kände så här, alltså, jag kände att jag svek musiken liksom. För alltså, eller, du vet, det var som att man sålde sig liksom. Och jag vet inte, just med musik så har alltid jag haft som princip att så här, så länge det känns bra, så länge det är på riktigt, du vet. Men då kändes det som att nej, men nu gjorde jag det här liksom som en hastig grej. Okej, så efter det så gjorde du bara sånt som du tyckte var roligt. Ja, och precis. Och bra. Ja. Du känner att du precis har börjat. Ja. Har du någon visualisering av vad du vill, eller kör du bara av ren glädje? Ja. Då stannar jag. Okej. Vill du berätta? Alltså ja, det är klart, man siktar ju alltid så högt man kan. Alltså, men vad det är liksom? Men det jag vill helst, går det att definiera inom musiken? Ja, alltså det jag helst av allt vill ju, det är ju att göra musik som är timeless. Alltså som folk har som minnen liksom, som någon blir glad av att höra liksom, som folk blir kära till, du vet, gå på konsert och, men framförallt så är jag ju liveartist liksom, och det är ju den liksom, de moments man lever för, alltså att kunna se, för det är så coolt, jag måste nästan berätta hur det är, för att när man står på scen så är det så häftigt, för man går ur liksom ur sig själv. Det är som att man bara, okej, och man skiter i hur man ser ut, man skiter i egentligen allt annat, men man känner bara att nu händer någonting så här. Alltså det är en sån hög känsla, så det går liksom inte ens att förklara. Alltså du vet, det är som att man är som en spindel i nätet som kastar ut trådar och bara connectar människor liksom. Mm. Så det är inte, det är många som tänker sig, ja, men att man står och underhåller, men egentligen så är det ju bara att man är bara en del av underhållningen liksom. Mm. Och det är en jävligt häftig känsla. Det är svårt att liksom, alltså, försöka förstå liksom. Det närmaste jag kan komma är liksom när jag spelade fotboll när jag var ung. Det är väl det. Kan du tänka mig samma känsla? Eller? Ingen aning. Men jag kommer ihåg att när det var så här sjukt tuffa grejer som hände i livet, så jag kunde ändå liksom spela fotboll. Och allt försvann liksom, under den tiden med ett tag till. Men alltså, jag försöker verkligen tänka mig hur det känns att stå där på scenen och liksom sjunga. Men hur känns det efteråt då, när liksom lamporna har släckts, du går hem? Är du tillfredsställd då, eller vill du tillbaka? Eller liksom? Man vill alltid tillbaka. Det är ju det som är grejen. Ja, men det är sån himla hög. Alltså, det är ju det bästa knarket man kan ha i livet. Liksom. Det enda knarket som är bra. Exakt. Nej, men faktiskt. Och jag tror också därför är det lättare för mig också att hålla mig borta från alkohol och droger och allt liksom, på grund av att så här, jag får den där liksom, ja. Det är det här som är ditt beroende nu. Ja, liksom. Och jag tror också när man har hittat sitt purpose, då är det så, då bara man, jag kan inte tänka mig göra något annat liksom. För många bara, vad skulle du gjort om du inte gjorde musik? Jag bara, nu vadå? Då hade jag inte funnits liksom. Eller du vet, du kanske också känner, alltså. Nej, alltså, absolut. Det där är så intressant att du säger, men jag tror att jag blir ledsen för dem som kanske inte hittat det. Absolut. Och det kanske finns vissa som hör dig och tänker så här, det var klyschigt liksom. Hitta sitt purpose liksom. Det finns inga, alltså jag tror att det finns vissa som inte förstår det förrän de förstår det. Och frågan är, hur får man dem att göra det? Du hittade det ganska tidigt, men jag tror det finns de som kanske är liksom 50-60 och kanske inte har hittat det än. Och det är hur, man måste bara testa olika saker, men jag tror många bryr sig så mycket om vad andra tycker och tänker, eller är lite rädda för olika saker. Och du bara pekade finger åt alla och åkte till New York när du var 18 liksom, och bara gick och bara knackade dörr och knackade liksom så. Och det är väl så du hittade att det här var din grej. Men jag tror också många gånger, det är också därför jag tror att det är bra med bad times i ens liv. För att det är också ofta då man ser så här, vilka är ens kompisar,
vad är det som jag bryr mig om egentligen, vad är det, what's, liksom lite så, alltså för att det, när du är på botten, det är ofta då du inser så här, du måste ibland ner på botten för att kunna komma upp liksom. Och sen, men sen tror jag också många tänker att ens purpose ska vara så stort, medan det kan vara världens, alltså till exempel bara, jag brukar alltid ta som exempel mina föräldrar, alltså så här, mamma som har jobbat på förskola i typ hela sitt liv, och pappa som är busschaufför så här. Och mamma, jag vet att båda de så här, de, ingen av dem så här, det var inte, min pappa ville ju aldrig bli busschaufför, utan han ville ju, han hade ju så här, både som servicetekniker hade han utbildning som, och socionom, men sen blev han busschaufför, och sen bara ja, men jag gillar det liksom, alltså för att han gjorde så mycket skillnad för människors liv, alltså du vet, bara ett så här hej, du vet, det kan göra så mycket till. Det där är så bra att säga, exakt. Precis som du säger, att många tror att det ska vara någonting stort, eller att det ska vara andra, alltså så att man ska hitta någonting som musik, eller man ska hitta någonting som artisteri liksom, eller exakt. Ja. Sen det andra grejen som jag tycker du, som du sa, som var riktigt intressant, var att man behöver komma till ett botten på något sätt. Jag skulle också kunna vilja översätta det. Du får se om du håller med eller om det här låter flummigt. Men det kan också vara att du sa att du hade ingenting att förlora. Jag tror att väldigt många känner att de har väldigt mycket att förlora. Och det behöver inte vara i relationer. Det kan vara i liksom lägenhet, bostad, livsstil, precis, levnadsstandard, alltså vänner. Exakt. Det kan vara så många olika saker. Man bygger på sig så mycket saker under liksom tiden som går, under åren som går. Och jag är verkligen i en sån process nu där jag håller på att göra avkall på saker. Jag försöker skala av så mycket som möjligt. Skönt. Det är skitskönt. Det här är det skönaste som finns. Alltså allt från materialistiska saker till allt annat. Och det är det som då du kanske då, när du, det du kallar för botten då. Allting antingen försvann eller så insåg du att de här grejerna var inte viktiga för mig. Exakt, ja. Ja, men alltså, och även nu, många bara, varför är du alltid så glad? Jag bara, fast jag, eller en del av det är ju också för att så här, jag bara, jag äger två väskor med grejer. Typ så här, och det är skitskönt. Så skönt att höra. Alltså, ja, jag blir lättad i själen när jag hör det. Lycka. Ja, för du vet, många tänker att så här, de strävar efter att så här, om jag skaffar en ny bil, om jag skaffar det här, om jag skaffar hund, då blir jag lycklig. Så här. Men det går ju, du kommer inte bli lycklig om du inte kan bygga en lycka utan allt det där liksom. Förstår du vad jag menar? Jag fattar exakt vad du menar. Och, jag ville bara fortsätta att du skulle fortsätta prata. Eller så är det för mig, fast det är väl kanske olika. Men jag tror det där är ganska universellt. Alltså, sen, jag vet inte, vissa kanske blir världens gladaste att sitta i en Ferrari och åka runt. Liksom. Ja. Jag hade en gäst här som hade drömt om det så han var barn och han hade ingenting. Och sen så köpte han det nu. Så han var ju superglad över det. Men jag tror inte att det är det som är grunden till hans glädje. Nej, liksom, eller någon annan. Så det tror jag inte att han sa heller. Men det är som, alltså, fan, två resväskor, det ska vara mitt mål. Det är goal 2020. Nej, men det är sant. Alltså, det är, jag är med mig dem. Liksom. Fy fan vad nice. På tal om lycka och glädje, jag hörde att du också jobbar med det aktivt. Att det inte kommer gratis. För jag fick också uppfattningen att du typ bara garvar och har världens gladaste liv. Så att du jobbar med det aktivt. Hur jobbar du med det aktivt? Ja, precis. Alltså, allt från att läsa böcker till att... Självhjälpsböcker typ. Ja, självhjälpsböcker, kolla på YouTube, så här, du vet, hur man blir lycklig. Alltså, du vet. Så nej, alltså, verkligen. Varje dag gör jag någonting för. Och, så här, och om jag känner att så här, nu börjar jag bli deppig igen. För jag har det i mig, om man säger så, väldigt mycket. En mörk sida liksom. Ja, alltså precis. Från när jag var yngre, då var det så här, då var jag jätte... Även om jag alltid har varit glad utåt, så har jag ändå på insidan haft jättemycket smärta liksom. Uppfattades du så här när du var 15 också? Glad, ja. Ja, precis. Okay. Jag har alltid varit den här som skrattar mycket och glad. Och skrattar gör jag ju genuint jämt. Men att vara lycklig, det är någonting man måste jobba på det hela tiden liksom. Och sen när man vet så här, det här gör mig lycklig, och när folk säger, ja, men det här är inte så bra, nej, men du vet, så länge det inte skadar någon annan, så kör bara, typ så. Men kan vi gå in på det då, din barndom? För det första, världens härligaste historia, du sitter här i Sverige på grund av att pappa Masud tog fel tåg. Ja. Han är busschaufför, men han har inte koll på linjer själv. Vad hände? Han skulle till Switzerland.
Nej, men så kom han till Sverige och ja, du sa det, men jag tror mamma. Bara det försvann i förbifarten. Han skulle till Schweiz, men han kom till Sverige. Ja, precis. Ja. Alltså, sen stannade han här bara. Ja, alltså, han Jasmin träffade ju till New York. Ja, en kompis här som var gift med min mammas syster faktiskt. Och sen så han bara, ja men stanna här istället och studera lika bra liksom som Switzerland. Och pappa bara, ja men jag testar väl där liksom. Och då så träffade ju han min mamma typ någonstans i samband med det. På deras fest då, som mammas syster hade. Och hon bodde i Göteborg då, så hon kom hem till Örebro och så träffade hon min pappa då. Och sen dagen efter så träffades de igen, och sen efter 2 veckor så hade de typ flyttat ihop. Okay. Wow, det gick snabbt. Men, ja, de visste direkt liksom. Och sen så föddes du 1988. Och uppvuxen, born and raised i Örebro. Örebro. Ja, men sen så, du gick i gymnasiet där också, eller? Ja, innan precis, du flyttade. Ja. Men har du gått klart gymnasiet då, eller om du flyttade 18? Oj, alltså, jo, jag gjorde det, men jag var inte så bra i gymnasiet. Nej, okay. Har du fullständiga betyg? Jo, men... Nej, vet du, det har jag inte. Jag har mycket IG faktiskt. Aj, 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 aj. Så jag brukar aldrig visa. Jag tror inte ens jag har kvar de där papperna om jag ska vara ärlig. Nej. Och din gymnasie la ner också. Ja, det gjorde det, precis. Tack Felicia, hon är researcher. Jättebra, cool. Hon är grym. Var det gymnasiet eller var det högstadiet som du började? Alltså, du hade det lite tufft. Ja, det var högstadiet som... Ja, precis. Jag åkte in på psyk när jag var 14 i början då. Alltså, vad betyder det egentligen? Alltså, du är det okej att prata om? Ja, absolut. Ja. Jag är som en öppen bok. Ja, och du har ju skrivit en bok som är väldigt öppen. Och det är den som heter Hälsan att hon ska dö. Och det är en självbiografi som kom ut ganska tidigt ändå, när du var runt 20, eller? Ja, precis. Alltså, jag skrev den när jag var 18, så den är inte så himla bra om jag ska vara ärlig. Men, men den är väldigt rak liksom. Ja. Så. Det finns ju ingen självbiografi som är dålig. Det är ju det är ditt liv. Sen kanske det är lite stavfel och sådär, eftersom att du har massa IG. Och den syftar till att du, för du åkte in, det var för att du försökte ta livet av dig. Ja, precis. Ja. Alltså, det var ett destruktivt förhållande när jag var 13 började. Så det var ju liksom, ja, min första kärlek, eller vad man ska säga. Och destruktivt, och sen så åkte jag in då för självmordsförsöket på barn- och ungdomspsyk och var där nästan 3 månader. Men varför försökte du? Nej, men grejen är att jag kan inte ens säga det. Ja, alltså, jo, men jag hade blivit jag hade liksom alltså, redan innan jag träffade den här snubben så var jag svag. Så att det var nästan, så nu i efterhand kan jag ju förstå att det var nästan som att man letade efter någon som kunde kontrollera en, för man kunde typ inte kontrollera sig själv. Han var både psykiskt och fysiskt misshandlad. Ja, alltså, ja, precis. Och han kom också från en familj där pappan var exakt likadan mot hans mamma. Så egentligen, alltså, nu är inte jag så här, det är ingen ursäkt eller så, men jag kan ändå se liksom hur det blev som det blev. Ja. Men ni träffades när ni var 13, eller? Ja, vi träffades när vi var 12, men 13 då blev vi tillsammans. Men när du säger att du var svag redan då, alltså, du var ett barn liksom. Ja, 11-12, alltså, kände du att du hade... Alltså, jag hade ju pubertetsbesvär liksom. Så jag var ju väldigt så här, upp och ner hela tiden liksom. Ja, osäker kan man säga. Och även i glädje och depression och sådär också, eller? Ja, alltså, fortfarande glad utåt jämt. Det har jag alltid varit liksom. Även då när jag mådde som sämst med honom, så var det ändå att man bara höll uppe fasaden liksom. Och framförallt för mamma och pappa, och de fattar ju ingenting typ, förutom när de såg så här, ja, men blåmärken och typ när jag kom in på, vad heter det, intensiven, då såg de ju alla liksom vad heter det, risp, ja, när man skadar sig. Ja, precis. Ja, ja. Och du skadade dig själv? Ja, precis. Alltså, ja. För att liksom dämpa ångesten? Ja, alltså, självskadebeteende liksom, som väldigt många ungdomar gör liksom. Men hade du andra vänner som visste om det, eller? Jo, det hade jag. Och de sa ju till mina föräldrar också sen då. Så det var ju lite så de fick veta allt som hände också då. Men alltså, ja. När du säger så här, att du alltid har haft det här, när jag läst på lite grann, så låter det som att du har haft en väldigt bra barn, alltså föräldrar och hem, barndomen, eller hur? Barndomen var bästa. Ja. Men vad tror du har, alltså, hur har det blivit så här psykiskt? Är det liksom, har du pratat om det med någon, misstänker jag, eller? Nej, ja, alltså, jo, när jag var inlagd så fick man ju prata mycket om det.
Men jag vet inte. Och så här, jag vet att jag har en väldigt så här, sån, alltså får jag inte hålla på med musik typ på ett år, då hade jag, vet inte vad jag hade gjort. Alltså då hade jag varit drogmissbrukare liksom. Jag hade inte klarat det liksom. Jag blir nyfiken då på Men vad händer om musiken inte skulle vara i ditt liv någon dag liksom? Är du orolig för att den betyder för mycket för dig? Ja, den betyder ju allt. Och jag gjorde en röstoperation faktiskt för några år sedan, och det var ju mycket värre än allt annat jag gått igenom, fastän egentligen många tänker att ja, det var värre än det som hände när du var yngre. Precis, för det är ju min terapi liksom. Det är ju min tröst i allting liksom. Det har ju alltid varit att kunna sjunga ut det liksom, för jag känner ju alltid när jag sjunger att allt kommer ut typ. Stämbanden gick åt helvete. Ja, knutor på stämbanden. Ja. Ah, okay. Hur länge var du borta från musiken då? Ett år. Ett år? Det var 2015. Ja. Ja, det är ganska mycket att hamna efter liksom. Är det vanligt för artister att operera halsen och sådär? Ja, det är ju ganska vanligt. Alltså, det är ju ganska lätt hänt också. Typ om man reser mycket, mycket AC, mycket liksom... Ja. Ja, jag förstår det. Men om vi bara drar tillbaka tiden där igen. Men när du träffade honom, då, alltså i början så var allting fine, eller? Men alltså, jag visste ju redan innan att han var lite bad boy liksom. Ah, okay. Det visste jag ju, men mellan oss var det ju alltså perfekt från början. Det var ju som man bara var världens lyckligaste liksom. Och därför var det också en chock först när första det här bråket liksom bröt ut, eller vad man ska säga. Så det var ju, det var mycket det att man blev chockad hela tiden och så här little by little, och så drogs man ner och ner, och till slut så blir man sjuk. Man börjar ju tro på saker och ting och tänka att så, men man kanske är oduglig, man kanske är sådär som man säger, och sen börjar man tro att ja, så det var väl det. Jag hade ju blivit så sjuk att man tänker typ, jag menar, om man tänker att föräldrarna till och med mår bättre av att inte ha en i livet, då är man ju inte frisk alltså, då är det ju... Och hur länge gick du runt och funderade på det? Inte så länge, utan det var ju ganska snabbt som jag bara nej, det, eller du vet, ja. Får fråga hur du tänkte göra det? Är det jobbigt att prata om? Nej, absolut inte. Nej, okay. Alltså, ingen är ju perfekt. Alla har sina det är jobbigare för mig. Stories. Ja. Jo, men exakt. Men man ska aldrig skämmas över något, tycker jag. Det tycker jag absolut inte. Min, liksom, mitt motto typ. För att det är så här, jaha. Du vet, många som inte pratar om det betyder inte att de inte har det liksom. Nej, exakt. Jo, men jag hade tagit alla tabletter som vi hade hemma, typ allt från Alvedon till sömntabletter till ja, allt. Och sen skrivit ett brev, så här, avskedsbrev och så. Är det brevet med i boken eller? Nej, jag tror faktiskt inte vi har kvar det. Alltså, okay. Och det skrev du till dina föräldrar? Jag tror mamma rev sönder det, för hon blev förstörd liksom, efter allt. Och bara vill inte bli påmind om... Och sen så, som tur var, så klarade du dig ändå. Alltså, hur hittar de dig? Alltså det, avtuppad eller? Ja, mamma. Det här är ju sjukt faktiskt. För min mamma, det är som att hon känner på sig varje gång någonting händer. För att varenda jäkla gång jag är i fara så typ ringer hon. Eller så vet från ingen... Det är sjukt alltså. Jag vet inte, men i alla fall den gången så hon skulle inte komma hem. Men hon kände bara på sig. Hon bara kom hem av någon anledning liksom. Och då... hade jag tagit tabletterna redan och allt. Så hon hann ju precis ringa ambulansen, och så fick jag åka in och magpumpas och allt det där liksom. Ja, efter det så blev det inlagda. Ja, alltså, hur var det, alltså, hur är det, som ett sjukhus eller? Vanligt sjukhus? Ja, det kan man säga. Alltså, det var, man blev ju väldigt hemma där sen. Det är nästan lite som, vad ska man säga, som fängelse. Nej, men för man kunde ju inte rymma därifrån. Alltså, du var ju inlagd. Tvångsinlagd. Liksom. Ja, tvångsinlagd var det då. Och du har dina kompisar där liksom, och sen när någon blir utskriven, då blir man ju helt förstörd och bara, nu vill jag dö igen liksom. För att det var ju så här, oj, jag får se en kompis liksom, och du vet. Och så försökte man rymma därifrån. Så de var inte helt lätt där inne heller liksom? Nej, för fan. Särskilt inte i början. Alltså då, efter ett tag, då börjar man ju vänja sig liksom. Då skapar man ju ett liv där lite mer och mer, och särskilt... För det var ju där inne också som jag fick musiken. Så då, där gav ju mig någon form av så här, alltså... Du fick en gitarr där? Ja, precis. Ja. Så då kom min kontaktperson in med gitarr på avdelningen och frågade så här om jag ville spela. Och först var jag, nej, jag kan inte liksom.
Men sen har man inget annat att göra, så bara ta upp gitarren och spela. Och så bara wow. Då var det, det var mitt första så här wow, alltså moment med musik. Och du lärde dig gitarren där inne, för du kunde inte ändå. Ja, precis. Alltså jag kan ju fortfarande inte värsta men lite i alla fall. Alltså, är du bättre på gitarr eller persiska? Gitarr. Vad är det för farsiga digger? Skälig kamp. Men jag kan inte ens tänka mig hur dina föräldrar mådde under den tiden du var inne. Liksom. De var, kunde de komma på och hälsa på? Ja. Hela tiden. Och de, var, alltså, de är fantastiska. Jag vet inte vad jag skulle gjort utan dem. Alltså, så gulliga också att de är så kära i varandra. Det tycker jag är gulligt. Hur länge har de varit tillsammans? Snart 40 år. Okej, okay. Snyggt. Lång tid. Ja, jäklar. Är de gifta också eller? Ja. Har man inte såna, vad heter det? Guld, diamant, bröllop? Jag vet inte vad det heter, nej. Okej, okay. Men när du kom ut där, då hade killen varit borta då va? Ja, det var lite senare än så. Ja, så först så gick jag tillbaka till honom. Och från och till. Men sen på sommaren där så åkte vi på semester med familjen. Men visste folk att du gick tillbaka till honom? Ja, det var lite så här. Man försökte ju hålla det hemligt för att inte någon skulle berätta för familjen liksom. Men sen fattade de när han ringde mig och typ, och han höll på och hotade, och då tog mamma ifrån mig telefonen. Och sen när vi kom tillbaka från semestern, då var han borta. Så ja, det var helt sjuk tur faktiskt. Så allting var försvann han? Ja, alltså hela hans familj hade flyttat från det huset där de bodde i till en annan stad. Och sen så, alltså idag finns inte ens huset kvar. Så att det var liksom helt spårlöst, alltså det var helt sjukt faktiskt. Och du har inte haft kontakt med honom sedan dess eller? Nej, jag har ju hört om honom. Liksom, ja. Men jag har inte kontakt med honom, nej. Jag hörde dig någonstans säga att du inte, alltså att du fortfarande inte har känt sådana starka känslor liksom, som du kände på den tiden. Jag hade två stycken experter här som pratade om just om destruktiva förhållanden och sånt där, och att det tar 7 gånger att liksom lämna någon, och det måste ju finnas någonting där, för man förstår ju inte det utifrån. Och vi pratade också om hur man skulle hantera vänner som är utsatta, och man vill ju verkligen hjälpa till, men det hjälper ju inte att bara säga lämna honom eller det här. Nej, förhållandet, precis. För det är väl kanske det värsta man kan få, för då får man då blir det ju tvärtom istället, eller liksom att vad skulle du liksom nu i efterhand, nu hjälpte ju någon att han försvann också, men vad kände du gav mest från andra när du var i det förhållandet? Alltså det var ju mest liksom att man får själv komma till insikt med att jag måste lämna honom, inte att någon annan säger du måste lämna honom. För att när man är i den vad ska man säga, mindsetet. Ja. Du kan inte se sånt. Då blir du bara så här, vad fan, de bryr sig inte om honom, jag tänkte så här, de fattar inte liksom. Fast egentligen var det ju de som fattade, men inte jag. Men ja, men alltså när du är där, vad kände du liksom, hur ville du att dina föräldrar och dina närmsta vänner skulle agera? Skulle de vara förstående mer eller? Ja, alltså jag vet inte riktigt, det är så svårt det där. Det är jättesvårt. För både och liksom. På ett sätt så vill man ju veta vad de tycker egentligen, men ändå så vill man ju inte det. För att man vet ju. Nej, men blev du irriterad när folk sa och kommenterade och sånt? Liksom? Nej, inte så, utan mer att man struntade i att berätta för dem då. För man tänkte sen när de säger, men lämna honom, han är skit liksom. Då var det bara så här, ja men då kan jag inte prata med den här personen, för att du vet, då skäms man typ och säger att man fortfarande är tillsammans och såna saker liksom. Mm. Ja, men sen så fick du gitarren i alla fall. Och sen så började du spela musik och började känna liksom, mer glädje efter det. Alltså det var inte så att det hände över en natt liksom. Nej. Men det hände över en natt att jag så här, nu vill jag vakna upp till någonting liksom. Och det var för att jag tyckte det var liksom musiken fick mig att koppla bort från jobbiga känslor och tankar, utan då var det så här, ja, nu stänger jag av ett tag liksom. Och det var det som hjälpte mig, för att jag liksom blir hela tiden tillbaka till den här världen som man var utstående liksom. Du vet, för att när man gör musik, alltså, för mig är det så här, man känner ingen rädsla i musiken, man får bara vara liksom. Och det är den känslan också som gör att jag vill förmedla den till mig. Alltså, det är därför jag vill stå på scen till exempel. För att, ja. Sen efter det när du kom ut, var det, nej just det, du var på en talangtävling när du var 11, det här var innan. Ja, precis. Ja, det var innan, ja.
Så, men då var det ju, då var det en kul grej för mig bara liksom. Då var det så här, åh vad roligt. Fast jag kände nog ändå redan där att så här, jag kände mig hemma på scen. Verkligen. Och mina föräldrar, jag kommer ihåg att de var så här jätteförvånade. Va? Hon är musiker liksom. Eller typ, för de trodde inte, eftersom att, alltså, vi har ju alltid tyckt om musik i familjen, men inte så här, tänkte inte musiker om någon liksom. Ja. Ja. Vad sa de när du sa så här, jag har två biljetter, eller jag har en biljett till New York. Ja. vad hände där liksom? Ja. Har det helt varit okej att du vill köra musik liksom, spåret? Ja, jo. Alltså jag vet inte. Det kommer inte bli någon handels av den här tjejen i alla fall, sa de. Med de här betygen. Nej, faktiskt. Nej, min syster var duktig på betyg. Okay, det var inte jag. Men de visste väl någonstans att vi kan inte stoppa henne, för jag har alltid varit så. Om du säger, ja, gör inte så, då kommer jag göra så liksom. Och det var ju typ då när jag, alltså innan var jag ju kaos. Jag drack mycket och du vet. Men sen när jag drog till New York så bara blev nykterist, blev så här duktig, du vet, ska jobba. Ja, och nu har du, det är, vad är det, 11-12 år du inte har druckit? Ja, 11 blir det. Ja, hur lång tid var det, alltså när var det så att du bara, nu är det lugnt, nu behöver jag inte dricka alls? Var det liksom första dagen, eller var det, för det var någon midsommarafton, så var det sista bläcka, eller? Ja, det var det. Fan vad du har koll. Mer än mig nästan. Ja, absolut. Ja, men det var midsommarafton då? Ja, precis. Ja, så jag, men jag vet inte, jag bara fick nog. Jag bara kände så här, nej, är det här jag vill? Nej, jag vill göra det här liksom, alltså all or nothing liksom. Och ska det vara satsa på karriär, då har jag inte tid med det här. Du vet, och nej. Och det känns skitskönt verkligen. Alltså jag har inte ångrat det någon gång. Hur lång tid tog det innan du så här, alltså du tyckte inte det var jobbigt när det fanns ett glas vin framför dig? Var det direkt? Nej, det var aldrig direkt. Ja. Ja. Så det var ingen riktigt sånt beroende liksom som du hade? Nej, men däremot cigaretter tyckte jag var skitsvårt att sluta med. Och än ibland så blev jag så här, jag vill bara ha en cigarett. För där, jag rökte väldigt mycket i högstadiet. Så det var typ så här, du vet, då kunde jag röka ett paket cigg per dag liksom. Mm. Ibland, du vet. Så det var svårare för mig att sluta. Och det, alltså, nu håller nog inte alla med, men det jag röker inte, jag hatar cigaretter. Men jag tycker det luktar gott när det väl är, när man röker. Ja. Men inte efteråt såklart, när det sätter sig på kläder och sådär. Men jag kan tänka mig att när du känner den lukten, att du blir sugen, va? Nu ska vi inte prata om det. Nej, men riktigt coolt. Och sen så var det Jay-Z, och sen så var det Cosmos, och sen så är vi där vi är nu egentligen. Och med musiken då, sen du började, alltså allt ifrån när du började i Sverige här tills du åkte till USA och sådär, och när du har slagit igenom och gjort allt ifrån liksom dina egna skivor till Melodifestivalen och allting, vad har varit en större utmaning än vad du kanske förväntade dig? Och även tvärtom, vad har varit lättare och kanske roligare än vad du trodde? Alltså något som jag har insett, det är att det man vill mest av allt, det är svårast. Men det man vill men inte lägger så mycket, jag måste, jag vill, det kommer lättare till en. Till exempel så, alltså, jag har ju alltid drömt om att så här, slå igenom och göra arenor och du vet sådana saker. Och det har, alltså, det är pisstufft verkligen. Men det är också för att man valde från början så här, antingen kan jag gå idolvägen, du vet, testa den snabba vägen, men jag vill aldrig göra det liksom. Men vissa grejer som man tänker så här, det här skulle kunna vara kul, men det är inte så här, till exempel persiska och spanska. Det var ju mer en kul grej, och jag trodde ju inte, alltså jag fick ju höra direkt så här, försök inte ens med persiska marknaden så här, från många människor i branschen, och faktiskt icke-iranier också. Va? Vad fan vet de? Ja, exakt. Nej, men som jag sagt, men du kan glömma eldfesten, du kan glömma det här, du kan inte persiska. Men det gick så här så lätt. Alltså det var bara, ja, och mycket tack vare Mahan också såklart, men vet du, men det var så här direkt, vet, så fick vi Radio Javan, Manoto TV och eldfesten. Och på eldfesten så bara från ingenstans, ja, men är det okej om du gör en duett med Bijan Murtazavi? Så liksom, fett. Ursäkta? Första gången på persiska att få göra med honom. Sjukt. För er som inte vet så är en av Irans största artister. Någonsin, typ. Så jag menar bara att, och det var någonting som jag ville, fast inte la så mycket, det var inte livsviktigt för mig att få göra liksom, utan det var, men det var som en kul grej, och då kom det mycket lättare till en liksom. Ja, bara du går liksom till lustfyllda grejer, så går det lite lättare än vad man tror liksom. Och det är också, tror jag, därför många som man tänker så här, men de här har ju inte kämpat mycket alls, men de lyckas forta liksom. Och det är nog kanske för att de har lättare för att inte ta så allvarligt på det.
För vissa grejer när man har bara tänkt så här, men det här skulle kunna vara kul. Sen så släpper man den tanken, men då kommer det alltid till en. Men saker som man aldrig släpper tanken på, det är så jäkla svårt. Du vet vad jag menar? För det är många som säger att du måste släppa saker för att de ska komma till dig också. Det där tror jag verkligen på. Ja. Ja, det där tror jag verkligen att. Alltså det, ja, absolut. Du visualiserar det, sen släpper du det då. Men jag har svårt för att släppa saker som jag verkligen brinner för. Men du verkar i alla fall vara väldigt långsiktig i din tanke när jag läst på om dig och du hör dig prata nu också. Så där. Du är väldigt långsiktig. Det borde i alla fall tala för din fördel att, nu leker jag psykolog här, att det kanske kan vara lättare då att så här, jag kommer komma dit, jag vill dit, men jag släpper det nu för kanske, jag vet inte, 1-2 år. Jag tänker helt annorlunda nu. Om det är några som liksom håller på att fundera på musiken eller liksom the ones who are starting out, vad har du liksom för råd till dem? Du måste vilja det. Det är det viktigaste, alltså vilja det mer än allt annat. För att det finns kanske inte pengar, det kanske inte finns, du vet, det tar inte en dag kanske. Man vet aldrig liksom. Det är en helt, det är som att spela på lotteri liksom. Men du måste keep going if you want something liksom. Det är inte som att du bara kan lägga det i någons händer och tro att det ska hända, utan du måste vara kreativ och göra din grej liksom. Mm. Jag tror det är det som många underskattar när de ser artister och bara, men de går upp och bara sjunger, och sen är de klara. Exakt. Och det, jag vet inte, men jag tror bara man vet vad man vill, så löser sig allt. Och sen grinda också. Och grinda hårt som fan. Glöm ditt vanliga liv. Släpp era liv och börja sjunga egentligen. Nej, men det har varit som sagt riktigt inspirerande, riktigt kul. Jasmine, alltså uttalar du det Jasmine eller Jasmine? Ja, du kan säga Jazz the badass eller något. Jazz the badass. Jazz the Jazzolito. Den är också bra, Cobra-låten. Sjukt bra. Rigolito. Rigolito, exakt. Tänk att vi gör så här, vi avslutar med några snabba loungefrågor. Funkar det? Och sen så ska du få sticka iväg. Vad är det bästa med Örebro? Människorna. Vad har du för hälsosamma beroenden förutom musiken? Träning. Favoritartist? Tupac och Aretha Franklin. Sverige möter Iran i VM. Vilka håller du på? Iran! Det var ingen fråga om saken. Ja, men det är också mycket för att man vet hur tufft det är liksom för det laget. Så. Du gillar underdogs? Ja, lite så. Man måste supporta det när man vet hur svårt det är för dem bara att komma dit liksom så. Men annars, alltså i alla andra länder så är det såklart Sverige. Örebro möter New York i handboll. I handboll? Jag tror Örebro vinner fan. Amerikaner är lata alltså. Okej, okay, men vad ska vi ta? Fotboll då? Örebro mot New York i fotboll, vilka håller du på? Örebro. Vad blir du förbannad av? Den gången du skrek. Jag blir förbannad av orättvisor. Alltså när jag ser till exempel att någon blir mobbad, då måste jag steppa upp. Och sen men när folk går på svaga människor. Om jag ser det, då måste jag rycka in. Hur firar du framgångar? Jag jobbar mer. Jag jobbar hårdare. Det ger mig liksom en extra kick och bara. När gjorde du bort dig rejält senast? Oj, jämt. Jag är fett klumpig alltså. Melodifestivalen kanske. Ja. Jo, men var det var så illa? Jo, men jag tyckte det var rätt illa faktiskt. Men alltså, hur kändes det efteråt? Nej, men hade jag gått in och känt så här, det här är något jag tror på, då hade jag inte brytt mig om hur det hade gått liksom. Men när man känner att så här, nej. Hade du fel mindset redan när du gick in i i själva numret? Ja. Mm. Ja, jag förstår att det blir svårt där då. Man ska aldrig någonsin kompromissa sin art. Det ska man inte. Fick du någon gång en tanke på att faktiskt jag skiter i det här uppträdandet? Det kan man inte göra då. Nej, men det tänker jag. Ja. Men tanken slog inte ens dig då? Nej, utan det är så här, men nu har jag tagit på mig den här uppgiften, nu gör jag den liksom. Skulle du kunna göra Melodifestivalen igen? Ja, säkert. Alltså med rätt låt. Så, ja, alltså det är ju absolut inget fel på Mello. Men, nej, men det var alltså bara att jag gjorde fel grej. Ja, jag fattar. Vad saknar du? Mamma och pappa och syran och kompisar. Något som ingen vet om dig? Får ni snart veta. Ooh, jag ställer inga fler frågor. Vad handlar det om då?
Det får ni snart veta. Okej. Bra, den där blev skitbra. Vet du vad? Jag hade en fotbollstränare här för några veckor sedan. Och hon gillade att sjunga. Så hon sjöng oss ur podden. Skulle du vilja sjunga oss ur podden? Ja, vad ska vi sjunga ur då? Du får välja, men jag tänker varför inte callback? Okej, ja. But you never call back, no, no. So I call back. No, it's so whack, but you never call back. So I call back, no, it's so whack. Snyggt! En applåd till dig. Och applåd till dig! Super, super snyggt. Stort tack, Jasmin. Och man kan ju följa dig på Instagram, eller hur? Där heter du? Jasmin Karas. Och sin YouTube. Ja. Exakt. Spotify. Spotify, exakt. Så gå in och lyssna på alla låtar, följ henne på Instagram och sen så får vi tacka så jäkla mycket för den här tiden och sen så får du ha det fett. Vi hörs en annan gång. Tack till alla er. Ciao. Tack så mycket. Bit at the end. Thank you. That's great. You just add that one on as a bonus.